du! Kom igen nu! Nej, men alltså, allvarligt. Låt dem testa lite. Men nej, testa lite. Visa att ni också... Ska inte bara sno reptid så här? Nej, men nu är inte alltså, skrivit upp er. Här nu. Jävla idioter. Alltså... Hörrni, den är fan döda! Nej. Ingen som dör här inte. För jävla fittor. Nej, inga såna hårda ord. Jag tänker inte acceptera det. Får ni fan visa att ni är lite vuxna. Ja, men vad fan har ni en sån instrument? Finns det inget instrument här? Ja, ni får fan inte låna våra i alla fall. Ja, vi hade en gitarr förut, men den är tyvärr trasig. Men vi har ju både bas och trummor. Bra, för vi spelar ju bas och trummor. Mm. Okej. Okay. Ja. Kan du gå in, tjejer? Alltså, ni är döda. Fattar ni? Nej, sluta. Inga såna. Demokrati. Man behöver inte koppla in trummorna, va?